Sådär. Då så. Då kör vi. Episod 1. Är det episod 1 eller är episod 0? Ska vi börja lite geekigt med nollar då helt enkelt? Känns passande att börja på noll, det måste man ju säga. Ja, precis. Det här är det här är <laughs> första, första vad heter det, inlägget i vår länkade lista. <laughs> precis. <laughs> ja, det är storartat. Men kanske vi ska börja där vi börjar. Eh, och... Eh, vi kan väl gå varvet runt och säga vilka vi är. Kör hårt. Men då kör vi igång. Hej, välkomna. Jag är Tobias och med mig så har jag Kristoffer och Fredrik och vi tänkte prata lite om olika utvecklingsrelaterade saker helt enkelt. Programmering alltså? Ja, programmering och kod och kanske annat som relaterar till programmerare. Eller? Ja, kola, kaffe. Ja, precis. jag, ja, Tobias Jetta är från Plex eh, också .se, -podcasten. Eh, och så ifrån apptv.se, appsnack-podcasten. Och med mig som sagt var Kristoffer. Du kan väl introducera dig. Ja, Kristoffer eh, Grännen. Jag jobbar på ett företag som heter Procera med nätverk. Det är det vi håller på med och eh, ja, min bakgrund är som spelprogrammerare egentligen. Så att, eh, jag vet inte, Det är väl därifrån mesta av min programmeringserfarenhet kommer. Så, yep. Ja, och jag heter Fredrik Björman och jobbar med att bygga schemaläggningssystem på ett företag som heter TimeEdit och ja, typ arrangerar Heads och lite sådana saker på fritiden. Ja, just, det kan ju vara intressant så att det sätt vi känner varandra är som iOS-utvecklare. Ja, just det. Som iPhone och iPad-kodare egentligen. Ja. Och, det, och det är ju nästan, ing eller det är ju ingen av oss, eller jo Fredrik, du jobbar faktiskt lite med iOS-kodning liksom, ja. i ditt jobb, eller Ja, så, så mycket jag får eh, tid och chans till. Och sen däremellan blir det så mycket Java som jag måste. Ja, kan ungefär som jag. Fast du jobbar ju inte med iOS utan. Nej, men eh, däremellan blir det Java. <laughs> <laughs> ja, men det är så. Ja, Java, det det behövs um, då då, så det kan man göra saker. med. Ja, bara för som en rolig sammanträffande så har jag suttit och kollat jobba hela dagen idag. Grattis! Oh, <laughs> mm, ja, tack så mycket. <laughs> ja, ja, jag med. <laughs> <laughs> jag, eh, jag har precis börjat jobba lite grann på vår Android-klient. Ah, spännande. Mm -hmm. uh, ja, det är väldigt annorlunda än att jobba mot, att jobba mot iOS och Xcode faktiskt. Det, ja. mm, det lilla jag sett av Android eh. Ser väldigt annorlunda ut mot iOS. Ja. Men det verkar inte vara direkt otrevligt att jobba med heller. Mm. Alltså jag vet inte, jag hade väldigt dåliga erfarenheter av Eclipse uh, till ah. att börja med. Men mm. det slutade med att jag bytte till IntelliJ och, ah. och liksom fick igång det. Men ja. jag, jag tänkte att vi, här så här, i första avsnittet så kanske vi skulle prata lite mer om vår bakgrund. Uh, som ni hör Just så det. har vi väldigt olika bakgrund. <laughs> det är det som kanske gör den här diskussionen lite mer intressant. Att vi inte bara liksom allihopa är Java-programmerare eller är iOS-programmerare i, i grund och botten. Um, men vi, hur började du med programmering, Kristoffer? Varför, varför började du med det och vad, vad fick dig på den banan? Uh, ja, man skulle kunna säga att jag växte upp på 80-talet med en Commodore 64. Ja. Det, är, det är väl där liksom min Grundfär som nästan alla vi gjorde. <laughs> på ja, precis. precis. Det, jag tror just det magiska med Commodore 64 var just det här att när man startar den så har man direkt en prompt liksom som förväntas i programmeringskod. Ja, så att, alla så har så att försökt liksom, skriva någonting där. Precis, ens första intryck av liksom en dator är någonting som man programmerar och, till att göra saker. Liksom man skriver 10 print, hey, 20, pr go to 10, så skriver en hey hur länge som helst. Ja, visst, och, och så, så kunde liksom, man hitta... Sådana långa kodexempel i tidningar att skriva in och så var det fel någonstans. Precis, ja. Kolla, läser i datormagasin finns det långa ja. listor med pik och poke med konstiga nummer och så skriver man in det och så gör det ingenting för att man skriver fel någonstans och så förstår man inte vad det är, som <laughs> så att, Allt var inte bättre förr. <laughs> ja, så att det är där min grunden till programmering kan man säga. Men, men du började liksom hemma, är bara sitta och skriva in ifrån datormagasin och, och greja med, med basic helt enkelt? Precis. Uh, sen, jag, jag var mer intresserad av musik när jag var yngre, liksom, tänkte hade tänkt bli musiker. Men uh, så, på slutet av gymnasiet så uh, började jag koda i C. Vi, vi hade en kurs på skolan, ska säga, en, en uh, klass där man fick lära sig att programmera C. Och vi var några kompisar där som blev helt begeistrade och skrev program och började skriva spel och liksom bytte kod med varandra och så där. Mm. Uh, och det, på den vägen är det. Då hamnade jag på universitetet och pluggade datavetenskap det var runt 1999-2000. Um, och uh, träffade ännu fler människor som var intresserade av samma sak. Och uh, vi började göra spel tillsammans och fick jobb på... Jag uh, sommarjobbade på ett företag som heter Amuse i Stockholm som vi gjorde ett spel som heter Headhunter till uh, oh. Sega Dreamcast och uh, Playstation 2. <laughs> till Dreamcast, det är häftigt. Uh. Dreamcast är en fantastisk konsol, men det, det kanske vi ska prata mer om. Lite någon, någon annan för att så man, så man kunde köra Windows på den, <laughs> eller? <laughs> ja, nej, det. men um, alltså rent hårdvaran var riktigt grym. Den hade <laughs> en, ett uh, grafikkort som var tiling som gjorde att den tog hand om alfa-bländning automatiskt. Så. Men uh, nu blev det väldigt uh, dreamcast tekniskt <laughs> Men nej, i alla fall, så det, det är en väldigt charmig uh, plattform att koda för. Um, men sen egentligen det som folk kanske känner igen, det är väl det du gjorde på Massive sen? Va? Precis, sen jobbade jag på Massive i några år och gjorde spel som heter World in Conflict som eh, vissa kanske känner igen. Mm, uh, men sen efter det, då var jag ganska bränd på spelbranschen <laughs> av olika skäl. <laughs> um, men uh, ja, man jobbar väldigt mycket övertid kan man säga, är uh, grunden där. Så att jag började leta mig om efter annat och på den vägen så hamnade jag få att kolla på, på nätverksprogrammering lärde känna Tobias på ett ställe som heter Purple Scout. Just det. Och ja. och då kodade vi massor med Python. Precis, då var det Python och uh, ja, lite C och Python. Det var ja. de två grejerna som vi höll på med där. Sen dess har det blivit mer Java, men... Uh, <laughs> det kan hända den bästa. Ja. <laughs> <Precis. Tyvärr. laughs> det, alla ska vi den vägen med andra, så att säga. <laughs> <laughs> Precis. Fredrik, nu då. Hur började du med det hela? Ja, det var lite senare. Jag var väl lite på samma nivå som Kristoffer med en Commodore 64, men det blev mer just den biten att skriva in exempel någonstans ifrån, och sen så var det något som var fel någonstans. Så att Det klickade aldrig riktigt för mig, så jag ägnade mig mest åt att spela spel genom typ grundskola och sådär. Sen var det väl någon enstaka kurs i Visual Basic eller något sånt häftigt på gymnasiet. Men sen det var, det började jag inte rulla med själva programmerandet egentligen förrän jag började plugga informatik och liksom läste de programmeringskurser som fanns där. Så att, uh, ja, Det var ganska mycket senare som jag faktiskt började programmera på riktigt och kände att jag kunde göra någonting. Och jag tog någon slags väg via webbdesign och JavaScript och sådär också. Just så att jag, det är lite roligt för det hela över hela arbetslivet sett, efter universitetet, när jag började jobba, så har det länge varit ganska jämn fördelning mellan java och javascript för min del, vilket jag tycker var trevligt. Det kändes som en bra balans. Det är så lagom olika språk och lagom olika miljöer att jobba med. Designade det, det är att, det lustigt att de båda heter java, för att de har ja. väldigt, väldigt lite med varandra att göra? Ja, alltså det, det finns ju ingenting gemensamt egentligen. Nej, ju mer man läser, desto mindre tycker man att det passar. Så. Mm. Men du har mm. alltså aldrig kodat C? Eller så, liksom... Nej, inte, inte före Objective C. Aldrig tagit in en pekare innan. Jag har läst någon bok om C++-programmering, men aldrig faktiskt gjort någonting tror jag. Men då måste det ha varit ganska stor liksom, chock, för att jag kan tänka mig, jag menar både jag och Kristoffer kommer ju från den världen att vi började med C, eller började kanske med Basic eller någonting sånt, men att C har varit en väldigt stor del i det hela på något sätt. Och, och då har det ju varit väldigt enkelt, jag menar jag tyckte det var jätteenkelt att plocka upp objektiv C, för det var som C fast en liksom objektsmodell precis ovanpå. Så om, om man kommer ifrån andra språk och sen går till ett C-språk så måste det kännas ganska eh, primitivt. Jo men, det, jo, men det känns som att man tar några steg ja, ner, neråt i stacken på något sätt. Men samtidigt känns det ju kul att äntligen liksom komma in i det på något sätt. För när man bara hållit sig uppe i, i liksom någon slags javaland sådär så det är lätt att gå nära någon slags misstanke om att man missar någon slags insikter på att inte ha lite koll på någonting som är faktiskt är lite närmare minnet och pekarna och... Alltså det är, det är någonting speciellt med att veta att man kodar direkt mot maskinen så att säga, att det, det finns liksom inget, inga mellanlager. Nej det... men precis, det är något, man, man känner att det är lite färre abstraktioner emellan en själv och, ja, precis. och bottenplattan liksom. Att det, det har sin skärm, även om jag vet inte om jag skulle klara mig i rent c nu heller. Jag skulle kunna leta mig fram, famla mig fram så. Men, <laughs> men alltså, Objektiv C är inte långt från C, så att säga. Det, det är nej, ju nej väldigt det lite det... ja någon, någon som bara kodar C skulle nog tycka att Objektiv C är fruktansvärt långt från C. Men uh, om, man, om man inte är ja. jätterädd för small talk och den historien, liksom, uh, Ja, liksom grunderna till objektorientering så, så är inte objektiv C så jättehemskt. Det är liksom... Nej precis, när folk väl har kommit över det där, Åh oh, nej, det är hakar här! Ja precis, det ser ju konstigt <laughs> ut, för någon som ja. kommer från C eller Java så ser det ju väldigt konstigt ut. Men, äh... ja, ja, just. Det är kanske en, liksom en bra också, eh, sak att diskutera någon dag, liksom syntax i språk och sånt. För, att, för att det man märker ju mer språk man har lärt sig, det är ju att det är lättare att plocka upp nya språk också. Det är precis som ja, folk säger, prata språk, det blir lättare ju fler man kan. Så Anarist. tror jag att, att utveckling. Jag satt faktiskt häromdagen och skrev mina första rader POP någonsin. Oh. Um, ja, just det. Och det. Det, det, det var inte det, var ju inte, det, var ju, det är ju ett konstigt språk, men, ja, men det, är, det är inte svårt att lära sig. Det är ju definitivt inte så att så åh oh, nej, nu måste jag lära mig någonting nytt. Här. Ja men visst, det, det har ju sin charm det också. Och just att växla språk och känna att man ändå inte är helt borta. Att det, och det som skiljer sig är liksom lite intressant. Ja, men men det, det jag hör här nu när ni pratar om era bakgrund, att ni båda har ju liksom någon slags utbildning i, i programmering. Mm. Uh, och där skiljer jag mig rätt mycket. Just för att, det, det är för så att, det är det. Ja. Jag har ingen utbildning överhuvudtaget, utan jag är självlärd. Och jag började faktiskt inte alls, jag var inte ett dugg intresserad av programmering. Jag var precis som, som du, Fredrik, jag var intresserad av att spela spelen. Sitta där och skriva spelen, det var ju liksom... Nej, det är ju uh, skönt att det blir gjort av någon som... <laughs> Nej, precis. Exakt. Och jag menar, jag, jag kommer ihåg att vi, vi på gymnasiet någon gång så, så var jag med en liten grupp människor där vi skrev ett, ett spel i, i Pascal, Turbo Pascal var det ja, på den tiden. Just det. Så Pascal var det första som jag skrev någonting i, men jag kan inte säga att jag någonsin fattade det liksom, språket på, på någon djupare nivå, utan det var ju mest, ja, ah, nu liksom, gör vi masken här, och så, liksom, ah, så skrev jag någon rutin för att liksom, hitta kollisioner och sådana saker. Men det var ju liksom inte så att man, man, man hajade vad man sysslade med speciellt. Nej, nej, precis. Pascal är ju för övrigt ett väldigt spännande språk, där man där man blandar assembler rakt in i språket när man skriver, särskilt när man skrev spel på den tiden så var det ju direkt så här, ja, så fort du ska göra någonting på skärmen, ja, men då får du skriva assembler direkt i... <här> <här> Sweet! På <här> grafik, grafikkretsen liksom. <här> precis, det var ju samma, precis, det var ju samma sak när man skrev C, man ska skriva spel i dos, då var det ju liksom, man pekade in i minnet och så skriver man någonting så hamnar det på skärmen. <här> det, är ganska, det är ganska långt, man kan tänka sig tillbaka till när man satt där med de där registrerna där, Uh, och så tänker man på hur det är att programmera till exempel core animation. 10 uh, <laughs> år senare, eller 20 år senare. Liksom, det är <laughs> liksom punkt opacity, <laughs> <laughs> alltså en duration en sekund. Åh oh, vad jobbigt, jag var tvungen att komma ihåg båda nu. Men jag tycker det kan vara ganska frustrerande också när man vet, liksom, när man har programmerat en maskin som har 64 kilobyte minne och en megahertz-processor och så har man sin uh, mobiltelefon med liksom, 1,2 gigahertz uh, dual core och en gigabyte minne och den är liksom långsammare än ja, Skrollningen hackar. Hade jag blir, ja. då, då känns det så frustrerande, liksom, kan jag inte få skriva lite Assembler bara? <laughs> <Precis>. <laughs> Fixa till Släpp ner där. mig. Ja. Ja. Men, men jag gick ju också C-vägen sen, alltså det vart på något sätt, och jag kommer ihåg äm, min kompis som försökte lära mig äh, pekare och minnesadressering och sånt. Mm. Och det det, det tog lång tid innan det satte sig, för det är inte, det är inte något enkelt. Eh, och de som inte lär sig det tidigt nu för tiden, måste ha svårt att sen förstå sig. Alltså, jag undrar om det är ett, en nivå av förståelse för hur datorn funkar internt som håller på att gå förlorad i en ny generation utvecklare? Ja, mm. man kan ju undra det. Det känns ju, ja, det känns ju som att det fortfarande finns något sorts värde i att förstå liksom, lite av de lägre nivåerna. Jag om man inte är liksom i daglig, dagligt bruk. En sak som oroar mig lite grann är att de som börjar programmera nu börjar liksom börja med webben och börjar programmera JavaScript och så och på något sätt få får aldrig veta att, det, att det, det finns mer under på något sätt att liksom det där är plattformen som man programmerar på att liksom ja men när man programmerar så skriver man JavaScript i en browser och man har en dom och liksom att det, på något sätt att man begränsar sin världsbild lite grann att det... men, men å andra sidan så finns det säkert folk som tycker det om oss också, när de säger men shit, de programmerar aldrig på hålkort liksom. <laughs> nej, nej ja, men precis, jag har ingen förståelse för hur saker funkar egentligen. Nej. Men mm. och det, det är väl kanske en bra fråga för att vara en programmerare i dagsläget, att om du i dagsläget vill bli en programmerare, behöver du ha den kunskapen? Behöver du veta vad ett register är? Behöver du veta vad virtuell minnesadressering är? Behöver du förstå dig på Mallock och Free? Uh, är det, är det viktigt, eller, eller vad, vad tycker ni? Det beror så mycket på vad man gör, men det jag har sett i mitt jobb, så att säga, där vi programmerar nätverk, men vi programmerar i Java, då kan man ju tycka att eh, man behöver nog inte veta så mycket om hur maskinerna funkar och hur minne funkar så, men det, är, det stämmer inte riktigt, för att när man skriver program som på något sätt pressar datorns kapacitet, liksom någonting som försöker använda så, så mycket minne som möjligt eller så mycket processorkraft som möjligt, så, så kommer man stöta på situationer där man måste veta hur, hur liksom exekveras programmet på datorn, för, liksom, vad ska jag ändra för att det ska gå lite snabbare? Ja, ja vad är det egentligen att, som pågår? Ja, Sådana ja, grejer, ja. grejer går ju vi i hela tiden med vår, våra servergrejer i Java. Ja, precis. Att man måste kunna gå ner och titta, liksom, vad gör Java liksom, bakom scenen? här? Ja, men visst. Och, och så här, den här minneshanteringen som som aldrig pratas om, vad är det egentligen som pågår där och varför, varför äter den här grejen upp mer och mer min över tiden? Ja, precis. Trots att men, ingenting säger till oss. Men, men tror ni att det här är ett övergående problem till dess att det underliggande JVM är tillräckligt bra eller den underliggande OS är tillräckligt bra? För jag kommer ihåg ett av våra problem tidigt när, när jag jobbade på Procera som Kristoffer jobbar på nu det var ju att vi hade jättemycket problem med minnesfragmentering, och det var ju för att vi i C, som alltså man tycker är liksom något slags bra program, eller bra programmeringsspråk att, att jobba med minne i, så hade vi problem med fragmentering, där vi helt enkelt fragmenterade sönder hela linux minnestack. liksom, för att, vi, för att vi gjorde så mycket mall och fri. Eh, och frågan är, är det här en, bara någonting som vi har nu i någon slags övergångsperiod, där vi går över ifrån eh, C-baserade språken som man, där man har mycket koll på minneshanteringen över till de, de språken som har en, en, en VM helt enkelt, en, en virtuellt minne uppsättning. Precis som på samma sätt. Att, att, jag menar i dagsläget så behöver du inte skriva speciellt mycket assembler. Nej, ja, det är sant. Men det måste ha funnits en period däremellan där man säger, men C, men det går ju inte riktigt att använda för då vet man ju inte exakt vad man gör på registernivå. Nej precis, de här som satt och skrev liksom hela grafiska OS i assembler, och vi får värsta prestandan, men det blev tyvärr aldrig färdigt, för att det tog så lång tid att göra saker jämfört med att göra det med något annat språk. Jag undrar om det kan alltså. vara så att de som måste känna till de här sakerna, de som, måste, liksom de som gör saker som är för så de måste kunna mer och mer, för maskinerna blir mer och mer komplicerade och så vidare. Men de blir färre och färre, att det, det finns många saker man kan göra med programmering som inte behöver kunskaperna. Ja men precis, på, på något sätt så har man alltid nivåer som höjer sig. Precis, om man skrev ett kassasystem för 20-30 år sedan så var man tvungen att veta väldigt mycket om maskinen, det var troligen skriven mm. i DOS eller i, i liksom assembler och så här. Medan nu för tiden så är det nog skrivet i Visual Basic eller något liknande och man behöver inte alls ha någon större koll på minnesanvändning och sådana grejer. Och man ser ju också att det är på något sätt ett problem för att det är en sak som man irriterar sig på bankomaterna har blivit långsammare och långsammare att liksom mm. de här gamla Nordbanken bankomaterna de är liksom responsiva gränssnitt och liksom man stoppar in sig kort trycker sin kod och liksom allting går snabbt mm. och effektivt medan minuten bankomaterna är jättelångsamma och liksom ser ut som att de kör någon slags webbfrontend på Windows. Ja, alltså jag, kom, jag kommer <laughs> ihåg när jag började jobba på, på ICA, och de uppgraderade kassasystemen och första gången de startade om och man insåg att det här är en jättebillig PC som kör någon specialvariant av Windows NT som automatiskt ja. startar någonting ovanpå som gömmer pekaren och liksom vilken, vilken stapel med grejer <laughs> bara för att få fram den här Precis, Det är ju intressant att många till exempel hotellbokningssystemen är ju fortfarande dosbaserade. Ja, det ser visst. man ju om man tittar över lite grann. Ja, Vi, ja, visst. Och jag menar, där är det väl kanske lite grann av det här och, om, det, om det funkar bra så, så rör det liksom inte. Precis, men det kan också vara så att de funkar bättre än de nya programmen, för de nya programmen är skrivna på ett sådant sätt. På, det är så mycket liksom stack på stack och liksom det är så mycket liksom Javascript och grejer som körs, så att när de ska köra dem på de här billiga kassamaskinerna som de har så, så blir det bara långsamt. Ja men visst, liksom. alltså jag kan ju få en känsla av ibland att, att eh, det finns såna här tendenser ibland att försöka lösa problem genom att stapla fler färdiga saker ovanpå varandra. Okay. Så att man får ett, ett stort torn med saker som man tycker, ja men det här löser ju problemet och det löser problemet, och sen, men sen är det de där utkanterna som ändå är centrala för en själv, som inte någon annan som har byggt de här klossarna har tänkt på, så, och så faller det ändå sönder. Och sen kan man tänka, hade man gjort lösningen på en lägre nivå så hade man kanske redan... Precis, det, precis. det är ju någonting som man känner att liksom, nu för tiden, programmering i stor, om man säger liksom så här det man säger om programmering i open source och så, det handlar mycket mer om att stapla frameworks på varandra, än vad ja, det man gjorde visst, Ja men visst, och ibland kanske man bara skulle bita ihop och lära sig vad det är faktiskt är man ska lösa, så kan jag känna. Samtidigt så är det liksom drömmen att man ska kunna återanvända kod, liksom. alltså det är på något sätt, det har ju alltid varit drömmen om programmering, att man ska kunna hitta ett bibliotek och så bara använda det. Ja, och jag menar där någonstans, så jag tror nog att sanningen ligger i, i vad du sa där tidigt, att de som behöver kunna lågnivågrejerna kommer ha svårare att lära sig det, för att det kommer vara lite grann som eh, om du ska bli fysiker i dagsläget så är det inte bara att hoppa in och läsa några böcker och så är det i, i liksom då har du ju hela kunskapen av alla de åren bakom dig. Jag tror det kommer ja, vara lite likadant. Du, behöver du veta djupt nere hur, hur saker och ting funkar så kommer det bli fler och fler lager som läggs ovanpå varandra. Och till slut så kommer det säkert vara så att en programmerare kommer inte att kunna ta in ett helt område. Nej, Där. visst. För att det kommer att vara så, ja, det så, så långt ifrån det. Eh, Medan programmeraren som, som gör liksom ett, en ny mobilapp för Iphone, han, han kommer egentligen aldrig behöva veta det. För att mm. Nej, han kan bara bygga på de här lagren som finns på lager på lager på lager. Och han kanske kommer ha, kanske ha något skumt fel, men jag tror inte att, att det kommer stoppa honom ifrån att släppa nästa Angry Birds till exempel. Nej, precis. En annan tanke i, i de banorna, tror ni att det, har blivit, att det gradvis blir lättare eller svårare att börja programmera? Jag tror att det kan, ja, det kan nog vara lite både och, för ja. å ena sidan så har man ju liksom det finns ju mer programmering så att säga, det finns fler språk och det finns mer, och med internet så är ju all information så lättillgänglig. Å andra sidan så är det ju på något sätt att det finns nästan för många val, att liksom ja. hur ska man kunna säga att liksom, jag ska börja programmera. Alltså när, när man hade en C64 så var det enkelt, det var liksom, man hade inget val. Ja men visst, och det, var inte det känns som att det inte var lika många steg emellan, liksom, toppen och botten heller. Precis. Men nu, nu finns det här, oh, vilken miljö ska jag använda och vilket gränssnitt och vilket ide? <laughs> ja, precis. och ja. vad är programmering på något sätt? Liksom, ja, jag vill börja ja, programmera, visst. jag vill göra ett spel. Ja, dagens spel är gjorda av liksom 500 personer som jobbar ja. i flera års tid och liksom grafiken är liksom bortom vad någon i hela världen kan göra. Det är, liksom, ja, men visst. Det är en karaktär, tar liksom en person flera år att rita. Liksom. Det, det är ju frågan, mm. ja, när vi började kolla på spel, alltså, då var det ju liksom det var en person som gjorde ett spel, ja, om man säger liksom Prince of Persia, det var en kille som gjorde det, han gjorde grafiken, ja, han visst. gjorde musiken, han gjorde liksom allting. Allt. Mm. Och det gjorde ju att det kändes möjligt på ett annat sätt, att liksom, ja men jag kan göra spel jag också. Jo, mm. men, och, men visst, absolut, alltså jag tror inte att det är de som växer upp och vill bli programmerare idag, och sen är, säger till sig själv, hej, jag vill göra nästa Battlefield-spel, liksom, <laughs> för att det Nej, tror, jag, tror jag man förstår att det är så stort. Men å andra sidan, så är en sak som faktiskt har blivit lättare, det är ju att Datorerna finns överallt, de mm. är billiga, eh, till skillnad för hur det var för 20 år sedan. Jag menar, sånt. jag kommer ihåg att jag fick, jag fick tjata på mina föräldrar ganska länge innan vi fick en, hem en gammal liksom, PC-maskin hem till oss. Eh, det var ingen billig grej, och vi köpte till slut en begagnad som de kunde köpa från någon, någon liksom kollega eller någonting sånt. Men så är det inte i dagsläget, utan datorerna är ju överallt runt om oss. Eh, verktygen är ju lättare i dagsläget. Om du ska sätta igång och bara göra någonting enkelt i Python så är ju det hur mycket lättare än att bara skriva introfunktionen i Pascal. Alltså jag menar det är... Ja, sant, det sant. Så på så sätt så är det ju lättare, men samtidigt säger det ju det att ska du göra någonting riktigt bra i dagsläget, på den tiden så, så hade man inte så mycket att mäta sig mot. Nej, just det, det är sant. För att jag menar, där, där kunde alla skriva ett... ett program i DOS där man flyttade muspekaren uppåt och ner. Liksom... Det var lätt att imponera med att programmera på den tiden. Precis, och i dagsläget så är det inte det, utan i eller man kan fortfarande imponera med att programmera, absolut, men jag menar det är en helt annan nivå på det hela. Ja men visst, om man känner att man skulle vilja börja med att göra någonting som man inte redan kan ladda ner från nätet så är det plötsligt ganska... Men jag, jag känner att jag måste, jag måste ta tillbaka det jag alltså sa tidigare, för att nu när jag tänker efter så nu har man ju saker som Minecraft där det är en kille som har gjort hela spelet som har lite programmeringskänsla i sig liksom, så det är lite programmerbart spel och han sitter och liksom live-kodar över en ström på youtube så att folk kan se att liksom hur gör man egentligen jo du kan se när han gör ett spel från grunden upp så att på så sätt så är det ju mycket enklare liksom för någon att komma igång att liksom ja om, om man som ung ung kodare idag börjar liksom spela Minecraft så kommer man in i en värld av programmerare på ett helt annat sätt som inte alls fanns då liksom. Att ja, man sant. hade ju ingen. Nej, just det. Ja, man hade ju ingen aning om vilka de var som gjorde spelen och liksom hur de gjorde liksom. Nej, och det är ju det är också en sån där sak att, att när vi var yngre så var ju liksom datorspel någonting väldigt, väldigt nördigt. Alltså det var mm. ju alltså, möjligtvis när det tendot kom att det det vart lite mer på något sätt accepterat, men det var ju fortfarande någonting som inte alla höll på med. I dagsläget så spelar alla. Sätt dig på vilken buss eller vilken spårvagn som helst så ser du att det är massor med folk som sitter och spelar på sina iPhones och sina Android-telefoner. Ja men visst. Och jag menar, det, det finns verkligen överallt i dagsläget. Ja, det, är liksom, det fanns ju aldrig någon som nämnde att det här skulle kunna vara en karriär, att man skulle kunna jobba med att programmera, liksom, när man satt och lekte med C664 och så det var ju liksom att Sluta med det där och gå ut och träffa folk, det är liksom asocialt eh, dataspel, ja, ja, det är farligt om något. Liksom. Men ja, det var ju inte förrän jag var uppe på universitetet som det började liksom, handla om att liksom, det här är kanske ett framtida yrke som man skulle kunna göra. Liksom. Det. Ja. Mm. För, för att liksom, dra tillbaka konversationen lite igen igen. Mm. Vad tror ni om det här, om man, om man i dagsläget vill börja programmera? Säg att du vill lägga om din karriär eller du är ung och du vill liksom ut i arbetslivet och börja programmera. Känner ni att en, en formell utbildning på högskola har det gett väldigt mycket? Har det öppnat dörrar att få jobb? Eller har det varit tre år som ni kunde spenderat på någonting bättre? Ja, jag känner ju inte att, att själva meriten på papper har spelat någon större roll för mig. Sen har ju det varit slumper att liksom jag har liksom fått kontakt med folk och fått jobb. Så där, så jag har tänkt på det, jag, jag har egentligen aldrig gått på en ordentlig anställningsintervju, vad det gäller liksom utveckling och sådär, utan det har liksom kommit in på andra håll. Men jag har aldrig känt att det har spelat någon roll heller. Eh, däremot så kan jag känna att jag har liksom någon slags nytta av allmäntänket, av att ha pluggat. Men det är ju inte uteslutet att man kunde fått det på att göra något annat de tre åren. Absolut inte. Nej, alltså jag håller med. Det jag känner att jag fick ut mest av universitetstiden var liksom ett antal år där jag, hade, jag inte hade något speciellt att göra annat än att lära mig saker och umgicks med andra som var i samma sits, så att säga. Att liksom, vi mm. var ett gäng med unga personer som alla var intresserade av att lära sig programmera och lära sig koda och liksom nördade loss <laughs> i ett antal år och liksom lärde sig en massa grejer. Och det hade man ju lika gärna kunnat göra genom att börja jobba på ett företag med andra unga kolare liksom, så att på så sätt så känns det inte som att ja liksom just själva examen har jag nog aldrig känt att det liksom det har varit intressant i en intervju eller sådär, utan det har ju varit det man har kunnat liksom. Ja men precis, det har alltid känts som att det har varit det folk har varit intresserade av liksom, hur, hur har jag verkat som person och vad kan jag ungefär? Programmering är ju i grund och botten ett praktiskt yrke, alltså det är ju, det är ju ett hantverk, man måste koda för att bli kodare. det är ju ingenting som man läser sig till liksom, det är ju inte ett teoretiskt yrke på det sättet. Ja men visst, absolut, och det kände ju jag väldigt mycket när jag hade, liksom, när jag var färdig, i och med att informatik, det kan bli, ja man, man, kan, man kan gå igenom en utbildning och läsa väldigt lite programmering om man, om man, om man inte ja. vill. Så att jag kände ju framförallt att ja men nu har jag lärt mig så att jag har en bra position att lära mig ett jobb i princip. Det var ju värdefullt att läsa en massa matte och läsa logik och sådana grejer som. Precis, för det var en sak som jag ville, ville flika in det. Mm. Jag som då inte har läst programmering, jag har gått någon C++-programmeringskurs någon gång på gymnasiet, men jag menar inte så att jag har läst någonting. Men det jag kände Nej. väldigt mycket, det var det att när man kommer upp till en viss nivå av programmering, eller om man vill göra en speciell sak, om man vill till exempel hålla på med spel, så är ju det ganska bra om man kan matte på en ganska bra nivå. Alltså det är inget, det är inget lätt, lätt matematik att lära sig när man ska börja eh, räkna på punkter i, i 3D rymd och liknande saker. Och där har jag känt, där, det kan jag känna att jag, jag, jag kan säga att jag, jag har lärt mig väldigt, väldigt mycket mer programmering än vad jag tror jag skulle göra i någon annan kurs bara av att jobba med det. Mm. Eh, och den erfarenheten jag har byggt upp av att jobbat med programmering så länge, den tror jag inte går att ersätta med någon kurs i hela världen. Och där är det lite grann det här man måste våga också att hoppa in. Och jag menar, mitt första jobb var som perl programmerare och jag hade aldrig skrivit en rad Perl när jag gick på den ut, liksom i, ut, i anställningsintervjun. Men det gick ju bra ändå. Mm. Eh, för att det var ju liksom, bara man kom igång och, och började skriva sig det fint. Men det jag kan känna att jag har saknat, och särskilt i saker som jag vill velat göra, det är grundläggande grejer. Liksom. Okay, eh, det här är säkert ett mattetrick som vem som helst som liksom har gått på universitetsmatte förstår. Mm. Ja, det, det känner jag igen också. För att det är också en grej med informatik, att där läser man inte. Det, det ingår ingen matte automatiskt, eller logik och sådana grejer i de kurserna. Så att jag har inte heller läst de grejerna på någon, någon som helst nivå. Och det kan jag också gå runt och känna att det här hade jag nog haft nytta av och kunna lära mig känna igen sådana liksom. Mm. Det här finns det en generell algoritm för den här typen av problem. På sätt och vis ja, kanske, det är svårt för mig att bedöma men eh, ja alltså som när jag programmerar spel, det är ju uppenbart att liksom om man, om man håller på med 3D-motorn och så, så eh, är det ju värdefullt att kunna de bitarna väldigt bra, men om man däremot sitter med mm. själva spellogiken eller AI och sånt så är det inte lika, eller ja, AI är väl ett speciellt fall Nej. Och det, det har jag ju märkt genom jobbet också genom åren, så att det är väldigt sällan sådana saker kommer upp av sig själva i det jag pysslar med på dagtid. Liksom. Så, att, så att det är mer en känsla av att jag skulle ha någon slags abstrakt nytta av det, än att jag springer på problem dagligen där jag, känner, där jag verkligen hade. Sen kan det ju vara att man exponerar sig för en väldig massa olika teoretiska aspekter, av liksom matte och logik och liksom statistik och alla möjliga sådana grejer som man inte skulle ha sökt upp själv på egen hand. Nej, för det är ju inte de roliga och sexiga sakerna att sitta hemma och programmera själv, utan det, är ju, blir, ju, det blir ju så att det första man programmerar själv, det blir ett spel eller någonting liknande. Så att, jag menar, man får ju tänka på det också, att, att eh, det, kanske, det kanske tvingar en till att lära en saker som man inte skulle ha tagit tag i annars. Men det är ju väldigt svårt att komma på ett konkret exempel på hur det har hjälpt mig. Liksom. Visst, jag kan göra en liksom, matrisuträkning på papper i huvudet, så att säga. Men jag, har det verkligen hjälpt mig? Jag vet faktiskt inte. <laughs> så det är väldigt svårt att liksom, Nej. Eh, liksom värdera den, den kostnaden. För det är ju trots allt liksom, fem och ett halvt år som jag hade kunnat ägna till att, att jobba med någonting. Och det är ju precis som du känner, Tobias, att det är liksom just genom att koda och jobba som du har lärt dig mycket. Det är ju samma sak för mig, att den mesta kunskapen jag har om att programmera, det är ju sånt som jag har fått genom att programmera. Det är samma här. Så att liksom, om, jag, om jag istället för att läsa att statistik skulle ha programmerat, så kanske jag skulle ha varit ännu bättre programmerad idag. Mm. Men det, det jag har hört är från folk som, har, som är duktiga, och som också gjorde liksom universitetsutbildning och har, har liksom kommit till en väldigt hög nivå, det var det att deras trick, eller vad man ska säga, det var på något sätt att hålla på med den på sidan av programmeringen samtidigt som man läste. Att man inte såg det som någonting man bara gjorde i skolan. Oh, nej, absolut. För jag tror att det, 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 finns, det, finns, det, blir, det kan nog bli lätt så att... Alltså, men jag tror att det gäller allt i livet. Mm. Om man vill bli riktigt duktig på någonting ja, exakt. så måste det vara någonting som tar upp både ens arbetstid och ens fritid. För jag kan tänka mig att båda er två, ni har väl hobbyprojekt som ni gärna programmerar på när ni kommer hem ifrån jobbet också? Mm, ja, det händer. <laughs> det är absolut. Och, likadant för mig, det blir ju inte lika mycket nu för tiden när jag har barn, men, äh, men innan så har det ju varit, jag menar, hela xms är skriven i stort sett på min, Peter och Anders fritid. Mm. Äh, och det är ju ett, alltså, det är ett jättestort projekt, så vi har ju skrivit väldigt mycket kod på vår fritid. Alltså det har ju det liksom, och det har, det har genomgången varit så att liksom det jag har fått jobb på och det jag har visat upp på min CV det är ju det jag har gjort på fritiden. Exakt, <laughs> det har, absolut. Det, det ja, så är det ju stora absolut. Har... Och jag menar, titta på hur jag fick mitt jobb på Plex. Alltså det var ju för att jag började att, att hjälpa dem med, med, med deras Linux-port på min fritid, ja, för precis. att jag ville ha Plex på min Linux-maskin. Till slut ändå så sa de, men dig vill gärna ha ombord liksom. Um, och jag tror att om man tittar på framtiden så tror jag att väldigt mycket, eh, många företag i framtiden, särskilt sådana här små startups som Plex är också då, kommer att anställa väldigt mycket utifrån något slags open source community eller ett community av användare. För att det är mycket säkrare anställning än att anställa någon som ser bra ut på pappret. Ja. Uh. Ja men visst, alltså folk som engagerar sig så mycket så att de gör saker på fritiden är ju alltid, det, man blir ju på en automatik mer värdefull för att, man, för att man är så pass intresserad. Det är ju en grej som man kan säga är liksom, för företag som vill ha bra programmerare och så, att börja släppa kod öppen och attrahera folk och jobba med öppen källkod mot företaget, för att där är ju vägen att hitta ny, nytt folk, nytt duktigt folk, det är ju de som söker upp söker upp era grejer och börjar koda på den koden. Det är ju samma sak med, man tänker sig liksom, vilka är det som jobbar på Mozilla? Det är ju inte folk som de har anställt liksom med intervjuer och så, utan det är ju folk som har börjat koda på Mozilla och sen har liksom blivit anställda för att de är så intresserade av det. Samma sak med, garanterat med liksom eh, Apples browser och alla de här stora kodprojekten, liksom mm. Google och sådär. Absolut, absolut. Och jag, menar, jag, kommer ju, jag kan ju säga att om jag någon gång behöver gå på en anställningsintervju en gång till så kommer jag med min GitHub som mitt CV. Liksom. Ja, men precis. ja, men visst. Men så här då, har ni träffat många som känns som att de är programmerare bara som ett jobb? Absolut, det ska jag säga. Alltså ja. det, finns, det finns många som gör det, och det finns många som gör det väl ja, också. Liksom. Man måste inte ja, vara för, som oss. För, för jag, för jag måste säga den tanken har ju faktiskt slagit mig några gånger då och då, när jag har suttit liksom, gjort någonting på fritiden, och sen något ganska skilt på jobbet, så har jag börjat undra, hade jag varit effektivare och haft roligare om jag hade fokuserat all energin under arbetsdagen? Så att säga? Och liksom, är det att jag splittrar min uppmärksamhet egentligen? Att göra många saker. Alltså, ja, jag tror ändå att min, min grundsyn på programmering är ändå att det är ett hantverk. Och ja men absolut. Och med hantverk att det är liksom ett kreativt yrke. Och det är på samma sätt som man tänker sig en konstnär, att liksom, visst du kan vara konstnär och liksom gå till kontoret, måla tavla och sen gå hem. Men det, det, det är inte riktigt kreativt. Alltså, <laughs> om, man, om, man ska vara, om man ska ha det där lilla extra så, så måste man vara intresserad av det man gör på ett mm. liksom, helt ja. annat sätt. Men här är väl, här är väl liksom ett ganska typ exempel på vilka som tar ett programmeringsjobb på ett stort företag, så som Ericsson. Jag säger inte att det är något dåligt med det, men jag tror att folk som gör det kanske inte brinner för programmering på samma sätt som vi Nej, gör, precis. som har valt att jobba på små företag där man har mm. en mycket större kreativ frihet. Om ni förstår vad jag försöker säga. Ja. Alltså, ja, absolut. Är, alltså, jag jobbar ju. Jag jobbar ju en stor anledning till att jag valde att jobba på Plex istället för Purple Scout som var ett mycket mer tryggt jobb eller vad man ska säga än vad Plex här som mm. är en startup och allt vad det betyder är ju för att där fick jag en chans att att göra mycket av det som jag ville göra med jobba med mobila applikationer, att mm. kunna iterera snabbt, att ha mycket att säga till om. Och det är ju så stor grej. Ja, och, och, och det är nog viktigt för mig för att det var på något sätt en kreativ frihet jag kanske inte skulle få på ett, på ett större företag. Man får chans att påverka saker på ett annat sätt. Det, det är någonting väldigt personligt över att programmera. Alltså man, man öser ner väldigt mycket av sig själv i sin kod. Det, det, det är på något sätt det är som att skriva en bok eller liksom vad som helst. Liksom, visst, man skulle kunna skriva liksom Eh, tekniska manualer för stora företag. men man kan också skriva en liksom, bok med poesi om, som är något väldigt, väldigt personligt. Och det är liksom, vad, gör, vad gör man heller, liksom? Precis, man kan säkert tänka utifrån att programmeringen verkar ganska så här torrt och mekaniskt eller så, men det är ju alltså egentligen personerna som spelar roll på något sätt. Alltså, jag tror också att det kan vara det, alltså, man måste nog vara en sån person som kan se det där. Ja. Som kan se just det där liksom vackra i programmering för att bli en bra programmerare, det tror jag är viktigt. Liksom. Att, att på något sätt se skönhet i, i koden och liksom njuta av att se datorn göra det man säger åt den att göra. Ja men visst, och, liksom, och när det flyter och man liksom skriver saker så liksom blir det man ser lösningar liksom, ta form framför ja, en. Ja, eller när man kompilerar och, och får inga fler kompileringsordningar eller alla ja, unitester går igenom eller någonting sånt. Alltså, det är ju, det är ju en, väldigt, det är en väldigt skön känsla, det känns som man skapar någonting, det känns inte bara som att man flyttar omkring grejer på skrivbordet. Nej men precis. precis det, det är så, så känner man ju igen, en programmerare som bryr sig, att liksom om man har ett projekt där, liksom, när man kompilerar och kör genom sig så får man liksom, tusentals varningar och så, men det är ingen som gör någonting åt dem. Mm. Eller om liksom, alla gör sitt bästa för att liksom, få koden att kompilera så rent som möjligt. Det, det mm. liksom jag tycker det jag inte är. ska vara sådant. du vill inte ens se hur det ser ut när vi kompilerar så. <laughs> <laughs> och det är ingenting, har ingenting med det att göra kan jag Det är alltid skillnad på vad man säger och vad det blir i praktiken. Ja, nej, man får är saker alltså sträva det, mot. Men det är På något sätt ändå liksom att varje gång man har en bugg så gör det ont i själen. <laughs> ja, ja, alltså det stör mig lika mycket varje gång jag ser att jag har hundra varningar när jag komplerar, men det, det är faktiskt så att vi har fyra olika kompilatorer som måste kompilera den koden. Jag kan berätta att få paritet i, i varningarna mellan dem. Det är, inte, inte säger, helt det är, helt det är inbox zero, liksom. man vill ju komma dit, men det är ju svårt. Ja, ja, absolut, men, absolut. men samtidigt, det är, ju en, det är ju en form av elegans också att få en balans mellan fyra kompilatorer. Det, det har ju sin inneboende skönhet på något sätt också. Ja. Något program så måste vi sätta och, bara, och prata om hur dåligt tidiga GCC är. Alltså för att <laughs> ja. Jag behöver inte använda GCC längre. Jag är himla glad för det. Jag önskar ja, att vi ja. kunde göra, använda klang på alla våra plattformar. Men alltså, är det någonting som Google har gjort för mänskligheten, eller eh, Apple menar jag, så är det ju att stödja klang. För att klang är nog det bästa som har hänt programmerare <laughs> på väldigt länge. <laughs> ja, jag tror vi kan ha ett helt program bara att prata om hur bra klang är designat och eh, hur bra det funkar. Oh. Mm. Jag eh, men jag tror faktiskt att vi eh, börjar nå slutet av, av den här första episoden, eller vad känner ni? Ja. ja. Eh, och eh, då kan vi väl säga att det, vi tar emot all kritik och all, alla positiva tillrop. Eh, Så fort vi kommer in på Twitter-kontot. <laughs> <eller? laughs> ja, just det. Eh, Kanske får skapa ett nytt Twitterkonto, men, men i vilket fall som helst, om, vi vill, om ni vill nå oss på våra privata Twitter-adresser så är min snabel Tobias Jäta och er andra Norman på. Mig Norman på att Bjoreman B-J-O-R-E-M-A-N. Och jag finns på att Isallmaroon och eh, det vet jag inte om jag lyckas stava till, men det är I-S-A-L-L-M-A-R-O-O-N. <laughs> Och varför jag valde det Twitter-namnet, det kan man fråga sig. Ja, och sen ja. så kommer vi väl förhoppningsvis ha vår hemsida uppe ganska snart. Japp. Um, yep. Och kanske kodsnack.se, men det vet vi inte. Mm. Nej. Det... <laughs> men, men det låter väl som en bra domän? Ja. ja, det ja. låter tro, trovärdigt. Men ingen har tagit det <laughs> Precis. Och eh, som sagt så kan man lyssna på Appsnack om man vill höra mer av mig, eller Plex-podcasten om man vill höra mer av mig. Uh, och uh, er andra så tror jag inte man hittar så mycket på andra ställen. Va? <laughs> jo, Coco Heads, Coca -heads Fredrik, vet jag. Ja, just det. det förhoppningsvis fler Coco möten framåt hösten. I Göteborg här. då ska vi säga. I Göteborg, ja precis. Mm. <laughs> och så kan man väl gå in på min hemsida på bjoroman.com och se om det har hänt något. Det var länge sedan sist, men det dyker upp saker då och då. Ja, och jag har en hemsida på kri.gs. Och där händer det inte så mycket heller, men jag har, en, eh, jag har ett GitHub-konto som heter Krig i alla fall, så att, eh, där händer det inte heller så mycket. Men eh, ja, just det. konton är kanske det man vill länka till ett sånt här Jag är TRU på GitHub. <laughs> <laughs> jag tror jag är man där också, men det finns nog i princip ingenting där. <laughs> ja, Vad bra, men då tackar vi mm. nog för oss första gången och så hoppas vi att ni har haft att det har varit lite intressant att lyssna på kodsnack nummer noll. Tack så mycket. Tack.